Hej allesammans och välkommen till en ny serie där jag ska rensa ut mitt smink igen. Bakom mig så ser ni mina sminkskåp och om ni har följt mig ett tag så vet ni att jag har enorma mängder smink. Och i skåpen bakom mig nu så har ni färdigrensade skåp och jag har valt att rensa ut mer, och då menar jag mycket mer än hälften utav min sminkkollektion. Mycket är, används inte längre, gammalt, använt, bleh. Och jag bara känner att det har varit så överväldigande att dyka in i mina sminkskåp. Låt oss börja då med paletter, hörni. Jag tar en liten hög här som jag har lagt. Det första är två stycken W7. Det där var ju jätteosmart. W7 paletter som jag har gillat och använt en hel del. Men för det första så är de väldigt gamla. Och för det andra så har jag svårt att se mig själv använda de här anytime soon. Jag får inte ens upp den där. Så de kommer jag att rensa ut. Sedan har jag här från More Cosmetics. Den här är tom. Det är en magnetisk palett så den kommer jag ha kvar. Och här är en till tror jag. Med skuggor i. Och det här är, om inte jag missminner mig, från Coastal Sense. I där i. Jag vet inte hur jag ska behålla skuggorna. Jag kanske gör det för att det är så här bra basic skuggor. Och de här ändå är tomma just nu. Men jag kommer behålla More Cosmetics paletten oavsett. Den här är jättefin ifrån NYX. Den här kommer jag absolut att behålla. Måste absolut använda mer. Så den behåller vi. Den här är gammal som skruttig. Jag tror inte att den här görs längre. Det här är NYX Ultimate. Nu ska vi se. Ultimate Multi Finish Shadow Palette. Jag gillar tanken på det här. Tanken är ju då att det ska vara en matt, en skimrig och typ en metallic. Och de här har jag använt en hel del. Superfina. Men jag kommer liksom inte, kolla bara här. Jag kommer liksom inte, jag tror att den här för det första inte finns längre. Och jag kommer liksom inte använda den, så den rensar jag ut. Här är NYX Ultimate Rainbow Palette. Den här börjar kanske bli lite gammal. Men jag använder den här faktiskt bara här om veckan och den funkar alldeles utmärkt. Så den kan stay för att jag gillar verkligen det här formatet som NYX har. Oj vad gammal du är, älskling. Jag var tvungen att lukta på den. Den här har ju luktat peach, den gör inte ens det längre. Och det här måste ju vara en av de tråkigaste paletterna jag har. Jag skulle liksom aldrig använda den här. Så att den får också gå. Sen har vi Ignite ifrån NYX. Den här tror jag inte heller görs längre. Och ärligt talat, fy fan vad tråkig. Jag tyckte om den här när den kom, men jag kommer liksom inte använda den. Så de enda jag behåller där egentligen, förutom de tomma paletterna då, är de här två ifrån NYX. Det kommer säkert fler NYX. Sen, jag har tre stycken paletter från Kaja. Jag har en fjärde, men jag tror att den är inte i den här. Det här är i alla fall Bronze, och sen är det Inspiration, och sen är det Metallic. Metallic görs inte längre. Jag tror att det var förra årets julkollektion eller så. Angående Kaja så sparar jag allt Kaja ifall att jag i framtiden vill använda dem som så här, vad ska man säga, jämföra mot andra och sådär. Jag gör ju ganska mycket Kaja-videor, även om jag har tagit en paus från det precis exakt den här sekunden. Så kommer jag kanske vilja ha dem i framtiden. Så de får också stanna. Sen har jag alla mina Gloss Gods paletter här. Och de kommer jag antagligen ha kvar allihopa. Gloss Babyn, de här görs inte längre tror jag. Eller jag tror kanske inte att de här görs längre. Det här är i alla fall Hotter Than Hell. Sedan är det Cold As Ice. Sen är det Thank Me Later, det var förra årets julkollektion eller? Superfin, absolut den jag använt minst. Sedan är det Linda Maries första, den är ju permanent hos Gloss Gods. Så den kommer ju få stanna, sen har vi Linda Maries nya, den finns fortfarande att köpa tror jag. Superfin paletten, här har jag också använt jättemycket. Sedan har vi, den här ligger på samma ställe fast egentligen är en ansiktspalett. Men det är bara för att jag ofta använder dem ihop, så då har den fått hamna i min lilla Gloss Gods hylla liksom. Den får ju såklart stanna, jättefin. Sara Songbirds collab är också jättefin, den finns också kvar. Sedan är det Johanna Jonssons palett med Gloss Gods, den kommer också få vara kvar. Sen är det I'm That Extra, den här finns inte kvar, tror jag. Jag tror inte det i alla fall. Jag ska flytta den här första högen nu. Jag tror inte att den här finns kvar, men ärligt talat, jag kommer ju behålla alla Gloss Gods. Förlåt, men jag kommer det. Sen har vi ju Bubbisens egna. Det här får ni se som reklam för Gloss Gods. För den här är ju numera permanent hos Gloss Gods. Det är min helt egna ögonskuggpalett. Jag har typ 6 såna här. Det här är den nya förpackningen där namnen står på. Men jag har flera stycken av den gamla och så.
'cause I love it. Sen har vi Touch Me som är Spindelsven eller Ida Kylman. Och den ska ju såklart få vara kvar, den är också permanent. Making it flawless, Samiras palett ska också få vara kvar. Det jag vet att den också går att köpa. Och den senaste Creator Collection paletten är ju med Miss Vanity. Och den här är ju så fin. Jag har bara använt den 2 gånger. Men I will use it a lot more. Det blev bara lite, den bara släpptes lite för tätt in på att vi ska på semester här nu. Så det kommer mer content med den. Det finns några på min Instagram om ni är sugna. Sedan är det då de här 2 senaste paletterna som inte är, det här är bara glossgott själva om man säger. Och det här är deras effektpaletter. Och det är alltså Gal on the Mars och Gal on the Moon. Och de här är, alltså de här är vansinniga. Ni kommer inte tro på mig när jag gör det här. Alltså de här är så fina att jag vet inte ens, jag har ett till finger. Alltså de här är så fina att jag vet inte ens hur jag ska beskriva de här. Så de kommer tillbaka i stock. Jag vet inte om Glossgods har tänkt att de här ska vara permanenta. Eller om de har tänkt att de här ska vara tillfälliga. Jag tror att det var tänkt att det skulle vara tillfälligt. Men alltså de här är så fina. Kolla bara på den där. My lord. Så I very recommend. Och de kommer jag såklart att ta kvar. Gjort flera stycken looks med dem. Så alla mina Glossgods paletter är kvar. Jag kommer se ut så här direkt. Jag får nog dra upp min tröja här så jag kan börja swatcha sen. Så det här är rensa ut högen hittills. Det här är spara. Vi ska se här. Sen har jag en hög här. Precis i framkant. Jag tror att ni kanske ser. Jag tar ner en hög här. Från Makeup Mecca. Och jag gillar Makeup Mecca skuggor otroligt mycket. Men de har så många ögonskuggor att de som inte finns kvar i, vad ska man säga, i lager kommer jag inte ha kvar. För det första så är den här sönder, vilket är jättesynd. För det här är en jättefin neutral palett. Nu ska vi se. Men jag kommer liksom inte använda den för att den är trasig. Så den får gå. Den här olivtonade i samma serie, Tasty. So nice, om jag bara får upp skiten. Nej, det går inte. Så, den här är ju bara så himla fin. Den kommer absolut få vara kvar. All Day, den här finns också kvar att köpa. Jättefin. Nord, den här är ganska ny tror jag. Jag har bara använt den en gång. Det här blir en perfekt så här everyday palett. Tycker de att visa er sådana ju. Back to Basics paletterna är mina favoriter. Den här och den här. Jag ska visa. De här är liksom från samma collection. Det är mina 2 favoriter från Makeup Mecca tror jag. Nej, Donut gillar jag verkligen alltså. De här 3. De är, jag tror att den här är liksom från samma, vad ska man säga, samma formula de här 3. De är jättefina. Egentligen behöver jag inte både Donut och Burnt Tones. Men jag gillar verkligen de här super mycket. Det här är min andra Burnt Tones. För att jag har råkat ta sönder den första. Så so, I love them. They can stay. Den här är också jättefin. Men den här kommer jag nog inte dra mig åt så mycket tror jag. För att den är väldigt väldigt lik de andra. Då har jag heller kvar de andra. Och sen har jag 2 stycken. Oh So Natural. För att jag slavade bort den ena och då köpte jag en ny. För att jag tycker typ att det här är den perfekta, vad ska man säga, nybörjarpaletten. Och sen hittade jag den andra. Så de här är exakt likadana. Så den som är minst använd kommer jag lägga i min så här For Friends pile. Som mina vänner kanske vill ha. Så en får gå och en får stanna kvar hos Magisen. Sen har jag en stor hög med Morphe. Och de här är ju jättefina. Men jag använder aldrig de här. Alltså, aldrig någonsin använder jag de här. Så det här är alltså, nu ska vi se här, Artistry Palette i 15T och 15S. Men alltså jag har använt de här kanske typ 3 gånger. Och I don't see myself use them anytime soon. Jag vet inte, jag tror inte ens att de här säljs längre. Så nej, den här är jättefin. Alltså verkligen jättefin. Den här är inte så fin kan jag säga. Därav att den är lite så. Den här är jättefin, men den här säljs inte heller längre. Jag drar mig inte till Morphe skuggor. It can go. Den här däremot älskar jag. Den här är ju relativt ny. Jag har gjort en video på min kanal när jag testar den här. Använt den kanske 4 gånger bara. Eller något. Så den kommer jag absolut behålla för den är jättefin. Det här är en av mina favoritpaletter som Morphe någonsin har släppt. Den här heter Sweet Oasis 35S. Den får också vara kvar. Jättefin. Jaclyn Hill volym nummer 2. Den kan stanna också. Jag tycker inte att den är lika bra som min otroligt misshandlade The Jaclyn Hill palette.
Alltså ni förstår ju, jag har till och med klistrat in den här för att någon ska ha koll på färgerna. Men alltså, det här är en av mina äldsta paletter. Jag älskar den här. Synd att de ändrade formuleringen. Men den nya är faktiskt också ganska check, så de får vara kvar. Den här finns inte att köpa längre. So I will not keep it. Alltså, jag kan inte hålla på hårda paletter på det här sättet som jag gör med paletter jag aldrig någonsin kommer använda. Älskar jag paletter så låt dem vara kvar, absolut. Men den, alltså jag vet inte ens vilket århundrade jag öppnade den här senast. Så den får försvinna. Den här är väl den färgglada, eller? Nej. Jag vet inte ens vilken det är liksom. Så länge sedan är det. 35M, den här var ändå väldigt fin. Måste jag ändå säga. Men nej. Det här är den färgglada. Den är den äldsta förpackningen. Alltså den här skulle inte jag öppna längre för att alltså morfepaletter har inte sett ut så här sedan 1823 liksom. Och att du vet, de här är bra. Åh, vad fint pigment. Men du vet, de här är bra gamla alltså. Fett fina. De hade antagligen funkat. Hade jag inte haft lika mycket färgglada paletter så hade jag antagligen haft dem kvar. But no. Logo. Jättefin. Det här är förra årets julkollektion. 100% keep. Alltså 100%. Älskar. Den görs väl inte längre för den gjorde ju i collab med 4 stycken influencers. Och I'ma keep that. Oj. Nästa är också jättefin. Dare to create. Men den här skulle ju inte heller liksom. Det är bara brunt här. Det är bara brunt. Det finns ingenting unikt i den här. Så den kan gå. Och så James Charles. Jag hatar ju James Charles, hörni. Men det här är en jävla fin palett. Men alltså, när jag säger att jag hatar James Charles, ni får tycka vad ni vill. Men han är ju en jävla idiot, hela han. Så den vill jag absolut inte ha kvar i min kollektion. Så de andra Morphe-paletterna som jag sparar är Jaclyn Hill for Nostalgia. Den där jättestora från förra årets julkollektion. 35S och den senaste som jag har då, Avani Greg. Det är väldigt få. Med tanke på hur många Morphe-paletter som damerna ägt. Då bygger jag väl ett torn här borta i hörnet då. Med saker som inte ska ha kvar. Än så länge så är det fler utrensade än att ha kvar. Nästa hög är här igen från Shein. I will never use that again. Det finns på min kanal. Alltså aldrig kommer jag göra det. Jag har en Mystic Petals ifrån NYX. Den här är jättefin men görs den här ens längre liksom? Jag tror inte det. Så jag tror inte jag kommer ha kvar den. Och sen är det samma sak här. Jag har jobbat på Makeup Store och därför har jag jättemycket Makeup Store skuggor. Och jag gillar Makeup Stores skuggor supermycket. But like, I don't want them. I'll never use them again. Nu, alltså, man använde ju Makeup Store när man jobbade. Men jag menar, like, I don't want them. So, I'm not gonna keep them. Hänger ni med? Alltså, de tar ju bara plats i mitt skåp. So, I won't keep them. Och den här är som sagt jättefin. Den tar ju bara plats. Jag kommer inte använda den igen. Någonsin. De här ska jag ha kvar allihopa. Jag ska visa er dem specifikt. Men det här är Shanna Exos första. Det är läpppaletten på ena sidan och ögonskuggan på den andra. Men alltså jag skulle inte, den här är också jättegammal, Margareta. Galaxy Chic, den här måste ju också vara liksom pissgammal. Och den här formulan är ju liksom löjligt dålig. Torr. Här har vi Carly Bibles första collab med med BH Cosmetics. Det här kommer jag liksom ihåg. Den här är så gammal. Alltså jag kunde inte lägga ögonskugga för 2% när jag köpte den här. Och den har, it served me well but I'm not keeping you. Men de här däremot, jag vet inte om de här är permanenta än. Men om BH Cosmetics inte har gjort de här permanenta, then they are stupid. Alltså det här är enligt mig, jag ska se om jag kan få upp allihopa. Det kan jag säkert inte. Här har ni den gröna. Här har ni den orangea och min favorit, the bubblegum, the blue. Alltså de här är så fina. Oj då, ni kanske vill se något också. Som sagt, blå, helt fenomenal. Orangea, helt fenomenal. Den gröna, mer än fenomenalt. Fin, lite tråkig men svinfin. Alltså om de här inte är permanenta än, då hoppas jag att de blir permanenta. För det här är några av mina absolut favorit färgglada paletter. Punkt slut, de är så bra. Så bra. De här görs inte längre tror jag. Vi är från NYX heller eller? Off Tropic och fan vad den här är fin. Här ligger det liksom hårnålar. Men de här görs inte längre va? Skit i det. Vad har vi här då? Sigmas Nightlife. Du vet den här är gammal. Nej. Nip & Fab använder aldrig. Den här är jättefin. Oj, vad fin den är. Men jag skulle använda den. Den är inte jättegammal. Alltså båda de här ifrån NARS är
superfina. Men jag vet inte om jag skulle använda dem så där på en liksom, nej jag vet inte. Åh, dock så har jag inte så jättemycket från NARS. Så om jag någonsin vill göra typ ett full face och så kanske de här är bra att ha, för de är fina. Så jag tror att jag behåller dem faktiskt. Evelina Forsells egna palett Warpaint är ju jättefin. Jag har en video på den också, så den får stanna. Kyglam och Kyglam, alltså nej, I will never use them again. Alltså de var inte dåliga om jag missminner mig, men alltså jag kommer aldrig använda dem. Så they can go away. Så det enda jag behåller egentligen är de där Morphe-paletterna och de här sista som jag visade. Sen har jag då den här jäveln. Ja. Holy smokes. Här på toppen är, det här är liksom små paletter om man säger. Här på toppen är Glossiers nya, vad ska man säga, de här triorna. Och de är superfina. Det här är min favorit tror jag, en av de lite ljusare. Men de här kommer jag behålla allihopa. Jag fick tre PR, de tre neutralaste, tråkigaste. Så jag köpte de andra och de har jag gillat jättemycket. Så de här kommer jag ta kvar. Jag hoppas att ni har sett den vid det här laget. Om inte annat så kommer den här med Hourglass nya skuggor. Jag ska inte rensa ut den än. Jag vill veta vad ni tycker om den videon först. Så I will let it be. Samma sak här. Den här videon är uppe på kanalen nu tror jag. Men den är väldigt ny. Det här är julkollektionen 2021 ifrån... Gud vad svårt det här är när jag har skärmen där uppe. 2021 ifrån Beauty Act. Superfin. Verkligen. Wow, den gillade jag. Så I'ma keep that. Låt mig se. Sen har jag alla mina Natasha Denona, förutom, det här är mina fem minisar. Jag har en till, se här, som är mer grön. Jag vet inte riktigt vad den är just nu, den kan vara nerpackad fortfarande. Men den är mer i gröna toner. De får allihopa vara kvar, jag älskar de här, det här är mina favoritgrejer från Natasha Denona. Men ni ser brons här, eller vad heter den, brons? Nej, mini sunset. Den är ju smashed to bits. Den här kan jag ju aldrig ta med mig någonstans. Och den har jag haft med mig till så många ställen. Så den här kommer jag att rensa ut. Men jag kommer definitivt beställa en ny. För de här små är dröm. Vill ni testa skuggorna från Natasha Denona, så är de här dröm att köpa. Sen har jag alla. De här är också helt fantastiska. Det är tydligt vem de här har försökt att knock off liksom. Men det här är Catrice. Deras Five in a Box mini eyeshadow palette. Och de här är vansinnigt bra. Alltså de här är, ta med fan, de kostar 50 spänn på Lyko typ. Så fina. Jag har alla utom en som alltid är slutsåld. De kommer jag också behålla. Wet n Wild paletterna. Alltså de är nya. Det finns en chans att jag fortsätter att använda dem mycket. Jag köpte dem ganska nyligen. Så jag behåller nog dem. För det jag har testat är superfint. Så jag behåller nog dem också. Tro mig, jag ska rensa ut här så ni behöver inte oroa er. Singelskuggor från Barry M kommer inte använda. Nu ska vi se här. Den här Sara-paletten sparade jag från Sara-videon. Men alltså jag kommer aldrig använda de här igen. Så jag rensar ut dem. Skit i det. Alltså jag orkar inte. De här Vivid-paletterna är från W7. De kommer jag heller aldrig använda igen liksom. Alltså det var inget fel på dem. Jo det var det kanske. I don't care. I'll never use them again. Den här gör ju ont alltså. Byredos. Jag fick den här i PR utav Beredo tillsammans med en mascara och så. Mascaran pratade jag gott om och gillade, men jag sa att jag gillade inte den här och sen så fick jag aldrig någon mer PR från Beredo. Så att I'm not gonna keep that, inte ens för Beredos skull. Den här lilla cookie är väl också OK, men inte mer än OK. Och jag kommer aldrig använda den heller. Indie Beautys paletter är jättefina. Kommer behålla. Den här är också ganska ny och jättefin. Jag tror att den här går att köpa fortfarande. Ifrån Too Faced. Så I'm keeping that. Och de här små ifrån Viseart är så bra. Alltså den här har jag också med mig ofta när jag reser. Superfin och neutral. Jag gillar den. Den får vara kvar. Ingen hemlighet att Soft Glam 2 ifrån Anastasia Beverly Hills såklart får vara kvar. Det är ju favisen. Smashbox. Den här görs inte längre tror jag. Den här måste vara så jävla gammal. Jag har använt den jättemycket, jag har gillat den jättemycket, men den måste vara så jävla gammal. De här alltså, jättefina ifrån Lyx, men jag kommer ju inte använda dem. Alltså jag gör ju inte det, jag gillar ju stora paletter generellt liksom. And these are just not it. Ah! Natasha Denona, i alla fall den här, det här är Eyeshadow Palette 5.
svinfin, I will keep that. Den här görs inte längre och jag använder inte den här. Den är skitfin, det är deras eyeshadow palette 5. Det här är den tidigare femman då. Och de är så bulkiga så, den rensar nog faktiskt ut. Och den här är så fin ifrån Ofra. Så här borde fler göra 5 skuggor. Men jag tror inte att vi gillar Ofra just nu. Jag tror att, jag är inte helt insatt om jag ska vara ärlig, men jag tror att Ofra är på våran We Don't Speak About Them lista. Men jag är inte säker, men jag gillar i alla fall den här, så den får vara kvar. Aj, den här alltså. Tråkig som fan. Fin från Bare Minerals men tråkig. Och sen har jag ett 5-pack skuggor ifrån Inglot som är så gamla. Jättefina men så gamla. Så de här får gå, båda två. Ärligt talat. Fan vad hård jag är, I love myself. Nu ska vi se här. En kod ifrån Miss Beauty. Nej, en kod ifrån MAC. Åh, jättefin. Charlotte Tilbury kod, jättefin. Det är fin, I love it. Det här är en av de bästa brudpaletterna typ. Så, I'ma keep that. Naked 2 Basics är ju också en sån här palett som är så jävla bra att ha. Speciellt om man ska iväg eller du vet så här. Perfekt. Jag har haft en sån här tidigare, just den här är väldigt ny. För jag fick den ifrån Urban Decay för ett tag sedan. För att jag har använt den här jättemycket tidigare i mitt professionella kit. Och jättemycket typ när jag ska sminka mina kompisar som vill ha mer neutralt. Så, I like it, I will keep it. Nej, alltså jag gillade den här helt ok. Nej, det gjorde jag inte. Jag gillar inte den här. Det är från Sensai. Aldrig livet. I don't care. De här från Clarins är skitfina. Alltså verkligen så fina. Älskar hur de beter sig. Jag ska visa allihopa. Den här är sönder för det första. Alltså den får ju ryka bara av den anledningen. Men frågan är om jag verkligen behöver ha alla de här kvar. Jag tror liksom inte att Clarins är ett märke som ni bara åh, give me a full face liksom. Men de är jättefina. Men ärligt talat, alltså jag kan inte ha så här hemma längre. Jag skiter nog i de här. De är jättefina. Och jag har faktiskt använt de här en hel del. Men jag gillar ju mer poppiga saker än den här alltså. Jag gör det. Alla mina skuggor från Fenty i de här gillar jag jättemycket. Alltså de är kanon. Jag har fått de här, de är jättefina. Men de får behållas. Men den här jäveln, jag har en video på den här också från i höstas. Det här måste ju vara det värsta Fenty Beauty någonsin har släppt. Så den här behåller jag absolut inte. Det här är alltså Fenty Beautys bomb posé. Pose, I don't care. Absolut inte. Jättefin ifrån Rare Beauty. Verkligen superfin. Den behåller vi däremot. Jag har Morphe Jaclyn Hill Vault. Och jag... Alltså jag måste ha kvar den här för nostalgiska skäl. Det här är ju liksom här, det är här min YouTube-karriär bara, oh my god, det här är vad jag vill göra. Så den får absolut vara kvar. Jag har en jättefin palett från Marc Jacobs som jag har tyckt jättemycket om. Men Marc Jacobs finns inte ens längre. Alltså Marc Jacobs Beauty. Så nej. Sen har jag kommer ha kvar alla mina Huda Beauty-paletter. Även de som är discontinued. Ett, för att jag inte vet vilka som är discontinued. Men sen de bytte till den här förpackningen, alltså den här plastiga, så är det här en av mina absoluta favoritformulas på ögonskugga. Så jag kommer behålla alla av rent swatch purpose. Alltså om de till exempel släpper en ny variant av Electric, då vill jag kunna swatcha den mot den nya till exempel. Så den tänker jag ha kvar. Beauty Act släppte en sommarkollektion i somras med Tove Styrke. Och då var det här en utav delen av den. Jättefin, men alltså jag kommer ju aldrig mer att använda den. För att den finns inte att köpa längre. Så ni, Anastasias 3 stycken, eller Norvina egentligen. Anastasia Beverly Hills Norvina Collection. Superfina, jag använder de här också jättemycket. Det här är antagligen de jag kommer ha med mig till Zanzibar. Jag har nästan alltid de här. Det vet jag inte, jag har inte packat inför Zanzibar än, obviously. No! Men jag älskar de här så mycket så de får vara kvar. Samma sak med alla mina såna här teknikpaletter alltså. Det är, de är jättebra verkligen. Det är det bästa teknik de som har släppt. Och sen har jag 4 stycken ifrån de ordinarie Beauty Act-kollektionen som alltid finns i stock. Jag har inte koll på om någon har blivit borttagen men de har i alla fall funnits sedan lansering. Och de kommer jag också ta kvar för rent swatch purpose. Så kommer de få finnas kvar där. Men mycket av de här, alltså jag kanske inte använder till exempel de här så himla mycket. De här gamla Obsessions paletterna från Huda Beauty. Men de är jättefina, alla utom Electric som är hemsk. Men jag vill ha dem kvar i swatch syfte. Nu stoppar jag i dem som jag bestämde mig för att behålla.
Okej, okay, alltså vi har så långt kvar. Jag har plockat fram hela bordet igen. Vi är inte ens halvvägs igenom det här. Vi får nog lägga på ett kol. Rebecca Stella originalpaletten är jättefin. Kommer absolut att behålla. Alltså de här skimrarna är, alltså de är så krämiga. Alltså ser ni det här? Alltså jag tror inte ni förstår. De här är så himla fina. Och de matta är också jättefina. Och de bara fortsätter och fortsätter och fortsätter. Så den här tycker jag jättemycket om. I will keep that. Sedan har jag Naughty Palette ifrån Huda Beauty, som jag ärligt talat inte använt så mycket som jag trodde att jag skulle göra. Men jag gillar den verkligen. So it can stay. Huda Beautys Desert Dusk, den här är pissgammal. Jag skulle vilja köpa en ny sån här tillsammans med den nya Rose Gold paletten. Men jag får se vad jag gör. Den här får i alla fall inte stanna hos mig. En Emma Elsings Beauty, jättefin. Den här får vara kvar, den är inte så gammal heller. Linda Hallberg, de får vara kvar kan jag säga på rakt upp och ner. Spectral Palette, jättefin. Infinity Deep, fenomenalt jävla fin. Älskar ju Infinity paletten. Det är kanske dock dags att köpa mig en ny sån här. Men den får 100% vara kvar i min kollektion tills dess. Så att än så länge Huda Beauty den högen. Jag har lite mer LH Cosmetics här. Det är Color paletten, såklart får den vara kvar. Och sen är det Metallic Mysteries, Enchanted Mysteries, Enchanted Secrets och Metallic Mysteries 2. De här går inte att köpa allihopa längre. Jag vet inte vilka, jag tror att det är den här som går att köpa kanske. Men de här har jag älskat så mycket. Och jag älskar ju LH Cosmetics, har alltid gjort. Linda är ju en guru, så de får vara kvar vare sig jag använder dem eller inte. Här har vi 4 stycken som kan gå på en gång. Det här är Ilamaskas paletter. Och det handlar inte om att jag inte längre tycker om Ilamaska, utan det handlar om att jag aldrig använder de här. Jag har använt dem en hel del, men alltså jag kommer liksom inte, jag sträcker mig inte efter de här. Så de får leva i ett annat liv. Jag tror inte heller att det är en hemlighet att jag som tidigare anställd på Bodyshop inte längre pratar så mycket om Bodyshop. Det är inte ett märke som jag vill associeras med mer. Så they can go, plus att de är inte speciellt bra. Så Revolution, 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 Elf kan vi vänta med. Revolution, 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 Revolution. Och med Revolution, you can all leave. Alltså jag vill inte ha er i min kollektion. De enda som jag tycker om är den formulan som de hade för typ 4 år sedan. Och jag tror att det var för att mina standarder var tydligt lägre då än där nu. And I don't wanna keep them. So I don't want them. Alls, den här elfpaletten är inte alls bra heller faktiskt. Så den får också gå. Ni märker ju att jag är ju brutal just nu. Den här är skitgammal. Jag har använt den så mycket. Nu ska vi se här, det är ju lite skuggigt där nu. Sorry. Jag har använt den här så mycket. Den är från ett brittiskt indiebrand som heter Certify. Det här är en av mina första riktiga regnbågspaletter. Men alltså jag skulle inte sträcka mig efter den här idag. Så jag gör inte det. Nej, nej och nej. Inte för att de är dåliga, jag kommer bara inte använda dem. Färg? Nej. Sample Beauty? Ja! De här får absolut vara kvar. De här tycker jag jättemycket om och har använt på tok för lite. Så de här ska jag absolut behålla, jag har fler. Här har jag en till. Och en stor. De här får absolut finnas kvar. Jag gillar de här jättemycket. So I'm a keep that. Den här från Lyko, katastrof. Pratat om den i någon video, jag hade tänkt göra en recension men den är så dålig. So I will not be doing that. Jag ska bara snurra lite här så att jag ser någonting. Kommer inte recensera den för den är verkligen dålig. Hiccups ögonskuggspalett är faktiskt riktigt riktigt trevlig. Och jag tycker för att vara en neutral palett så är det här faktiskt en riktigt rolig palett. Yes, Milani. Oh, jätte. Den här kommer jag kanske använda förresten. Är jag hård om jag slänger ut den här? Görs den här fortfarande? Det är frågan. Den här är faktiskt fin. Jag tror faktiskt att jag testar att behålla den en stund till. Lorax, de här är också jättetrevliga. Den här är ju väldigt, väldigt neutral men väldigt, väldigt fin. Formulan är jättefin så den får vara kvar. Makeup Mecca hade jag till palett här. Den här är också jättefin men jag kommer nog inte dra mig till den här. Utan jag väljer nog de som jag behöll, för jag behöll väldigt, väldigt många Makeup Mecca. Sen kommer vi till Colourpop. Den här är ganska ny. Den älskar jag, den får vara kvar. Den här är inte ny.
fy fanken vad gammal den är. Och kolla vad sliten den är. Den får inte vara kvar. Samma sak med de här. Det här är Dream Street av Kathleen Light. Jag tittar inte ens på henne längre. Annars kan det bli lite som med Jacqueline Hill. Du vet att man behåller dem bara för att. My Little Pony, jättegammal. Sen har jag alla de här från Colourpop. Regnbågspaletterna. De kommer jag behålla. De finns också fortfarande att köpa. Det är liksom, den här då till exempel är den gula. Och den här är den lila. Ja, ni förstår konceptet. De här är i alla fall jättefina. Så de får stanna också här bak. Men inte de här tre. De här är verkligen så, så gamla. Vill ni att jag gör mer Colourpop så gör jag det. Ni har bara visat lite minimalt intresse. Den här från Barry M är jättefin. Det här är en av mina favorit färgglada, riktig, riktig budgetpalett. Den här är jättefin. Absolut får vara kvar. Malibu Barbie är ju också, gjorde jag också en video på. Den kommer jag också behålla. För en jättefin. Och den, oh! Nej! Nu åkte alla LO Cosmetics paletterna i golvet. Det här är den stora ifrån Colourpop som jag också tycker super mycket om. Så den får också vara kvar. Jag ska rensa bort det som jag gick igenom här. Vi fortsätter. Stoned ifrån Urban Decay tycker jag är en av de bästa paletterna som Urban Decay någonsin har gjort. Jag tycker att den här är jättefin. Så den här kommer jag absolut ha kvar. Jag tror inte att den var limiterad men jag kan ha fel. Här är två prinspaletterna. De kommer också ha kvar från Urban Decay för de är faktiskt inte så gamla. De här däremot från Urban Decay får ryka alltså. För det första har jag använt dem otroligt lite. Så att det är liksom inga favoriter hos mig. Och sen så tror inte jag att de här görs längre. De här var till Born to Run kollektionen. Och jag har inte ens Born to Run vet ni. Så att nej, de här får nog åka. Sommarkollektionen ifrån Buxom är fin. Men alla Buxoms paletter ser typ likadana ut. Med det sagt, jag tror typ inte att någon av de här görs längre. Det här är två av mina favoritpaletter genom alla tiderna. De här är en helt fantastisk formula och de här är de discontinuat. Det gör mig jätteledsen. Men med det sagt så tycker jag väldigt mycket om Buxoms formula. Så att jag tror faktiskt att de här får stanna allihopa en runda till. För att jag har alltså framförallt Dolly och Betty. Alltså jag har använt dem helt fantastiskt mycket. Jag tycker jättemycket om dem. Så so I'll keep them for now. Alla de här gamla gamla ifrån Makeup Addiction Cosmetics är för det första jättegamla. Och jag har använt de här så mycket, de har varit så älskade. Men alltså jag använder inte de här längre. Skulle aldrig få för mig heller. Så jag slänger dem. Vi har mer Urban Decay här. Ultraviolett, till skillnad mot många andra så älskade jag formulan på den här. Jag tyckte den var jättefin. Samma sak med Wild West, den var mer omtyckt. Den här är sönder men det gör ingenting. Den här tyckte jag också jättemycket om formulan på. Naked Reloaded är också en helt fantastisk neutral palett tycker jag. Och hit har jag typ inte använt. Men jag kommer absolut behålla dem allihopa för jag gillar Urban Decay's formula otroligt mycket. Det här är gamla Electric från Urban Decay och den här finns ju inte längre och det gör mig så ledsen. Så den här kommer jag också behålla av nostalgiska skäl. Mina Natasha Denona paletter är ingen som är chockad över kanske att jag behåller. Jag har ju Retro Glam, Sendo Bronze Sunrise och Circo Loco. Det är de stora jag har. Jag tänkte köpa fler nu när det var Black Friday och så. Men jag har att leka med här ändå. Superfina allihopa. Den här formulan som är i de här paletterna, som är den här storleken, är min favorit. Med det sagt så älskar jag Natasha Denona. Det är typ mitt favoritmärke. Nej, det är inte mitt absoluta favorit faktiskt. Men de är väldigt, väldigt högt hos mig. Så jag älskar de här. De kommer absolut att få stanna kvar. Kan jag säga. Alltså verkligen, verkligen. Vi ska se om jag kan byta plats på dem. Laura Mercier. Den här var skitdålig. Jag orkar inte. Den här finns nog inte längre att köpa ens. Essence kommer inte använda. Viseart färgglada. Jag typ glömt bort. Alltså det är skitlänge sedan jag använde den här. Men den är inte så gammal. Och den är helt magisk. Magisk. Viseart har också en magisk formula. Så den får vara kvar. De här har jag pratat lite om. Från Odens Eye. Jag tycker att de är fina. Men jag älskar dem inte. Och jag har också hört att de har
släppt fler paletter som är bättre formula på. Och jag vet att de kommer släppa massa annat roligt framöver. Jag tror faktiskt att jag kommer behålla de här, för att de här är ju verkligen, alltså jag älskar ju glitter i paletter. De här är jättefina. Så jag tror faktiskt att jag ska ge de här en liten chans till, för att jag har vänner som absolut älskar Odensai. Så jag ska nog ge dem en chans till. Sen fick jag alla de här ifrån min vän Angelica. Var det alla? Var det alla som att det inte var massa? Den här kom tyvärr sönder. Och det gör mig lite ledsen, men jag ska ändå behålla den, för att den är så fin. Sen är det passion, alltså kolla. Men den här, nej nej nej, oj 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 oj. Men den sista är den stora vinnaren. Det här, och den här, oj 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 oj. Och den här! Men den sista, hörni, den sista, oh my god. Det här är alltså märket Ace Beauty. Beauty, doesn't matter, de här är så fina. Det här är Oceanic Palette, alltså wow. My god, I love it. Så de här kommer jag behålla allihopa. För det första har jag nyligen fått dem, och för det andra så ser jag så fram emot att få testa de här allihopa mer. För de här är, formulan är faktiskt riktigt riktigt trevlig efter att de omformulerade. Så I'ma keep them. Ska vi se så att jag inte river ena mer. Sen har jag Buxum och Askholm. Det är en av de senaste paletterna. Jag tyckte att den här var okej faktiskt. Jag hade faktiskt förväntat mig mer av dem. Men som sagt, jag har inte testat alla skuggorna i den än, för det är inte så länge sedan den här släpptes. Så jag lägger den i Buxum-högen. Här har vi den senaste Naked-paletten Cyber. Den här tyckte jag också om från Urban Decay. Men jag gillar generellt Urban Decay skuggor. Det är inga liksom va-va-voom, I'm wabu. Men det är väldigt, väldigt bra. De är mjuka och härliga. Melt, wow, jag älskar den här. Jag vill ha allt ifrån Melt typ. Så jag önskar att Melt fanns i Sverige. Men wow, den här är så fin. Och min absoluta favorit, Anastasia palett ju. Det är den senaste de har släppt. Nej, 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 nej. Jag ljuger om jag säger att det här är min absolut favorit. Men just nu så dras jag till den här otroligt mycket. De här skimmerna är, alltså de är vansinniga verkligen. Och de är så fina, alltså jag älskar allt på den här paletten. Och jag älskar Anastasias formula, och jag samlar ju även på Anastasias paletter. Så den får vara kvar. Jag ska alldeles strax visa er resten av Anastasia paletterna. Men it's really nice. Men jag rensar ändå ut en bra del även på den här sektionen. Bara för att göra det lite enklare för oss, jag kommer inte rensa ut några av mina Anastasia Beverly Hills paletter. Och det inkluderar även, de här lägger inte jag ut för de är så stora, men det här är Norvina, nu ska vi se här. Norvina Collections ifrån, Pro Pigment Palette ifrån Anastasia Beverly Hills. Det här är typ min ultimata formula ifrån Anastasia. Och jag har ett superkärleks, det här är en, vi är gifta vid det här laget, jag och Anastasia. Jag tycker att de gör marknadens bästa skuggor, punkt slut. Och vill ni börja med någon så rekommenderar jag Soft Glam. Det är oftast där många av er är färgmässigt. Ja, den här är så jävla fin och formuleringen är helt magisk. Många av de här är limited edition och finns inte att köpa längre. Det här är Modern Renaissance som är liksom, det här obsessionen började för många av oss. Älskar dessa. Och samma sak med Norvina Collection. Alltså de här är ju helt enorma. Och absolut inte för alla, men för mig absolut. Så jag kommer absolut behålla alla mina Anastasia Beverly Hills paletter. Men jag vill absolut klippa in de här för att ni ska se hur de ser ut. Nu går vi över till sista raden på hyllorna. Jag har två stycken magnetiska paletter från Z paletter. Och det här är typ, jag vet inte, lite blandad skit, kommer inte ha kvar. Jag kommer ha kvar själva de magnetiska paletterna, men inga skuggor i den. Det är samma sak här med mina, det här är inte Makeup Geek skuggor. Det här är Inglot tror jag. Kommer slänga, alltså verkligen slänga. Sen har jag Extravaganza ifrån Revolutions XX, vilken jävla mardröm. Hela det här släppet var en jävla mardröm. Revolution är en jävla mardröm, hela skiten. Så, I'ma throw them away. Pat McGrath, I will not throw away. Alltså kolla på henne. Kolla på henne. She beautiful. I'll keep you. Åh. Älskade, älskade, älskade Tati. I'm so sad. Alltså so, super, super sad. Att det inte blir några fler Tati Beauty paletter. Men jag hoppas att Tati kommer ut med någonting annat. Den här kommer jag aldrig att göra mig av med. Någonsin. Celestial Storm från Dominique Cosmetics är jävligt fin. Den tror jag faktiskt också att vi får behålla. Kommer aldrig titta på igen. Det här är Rachel Leary och Revolution. Alltså det är en monstrosity alltså. Ofra Pro Palette. Nej, jättegammal, inget att ha. Carnival Palette ifrån Be Perfect är
fantastisk. Skulle kunna köpa alla deras paletter rakt av. Det här är sånt som jag vill hinna använda mer. De är så fina. Vad har vi här då? Åh, Color Trippen ifrån Cash. Jag tyckte att den här var okej, men inte mer än så om jag ska vara ärlig. Men kommer definitivt behålla för den är ganska ny och jag vill testa mer. Sen har jag The Riviera Box från Nathalie Berzelius som är ett svenskt märke. Och det här är ett ganska dyrt märke, men det är väldigt mycket, det osar lyx liksom. Och skuggorna är jättefint formulerade, allting är jättefint formulerat. Perfekt. Den som vill ha väldigt mjukt och simpel makeup på sig varje dag. Perfekt, perfekt, perfekt. Så de behåller jag. Och sen har jag då en hög som jag slänger iväg. Jag borde bara lägga dem lite bättre så att de inte ramlar ner. Sen har jag alla mina Juvia's Place-paletter. Och Zulu har varit min favorit i 1000 år typ. Den kommer aldrig försvinna från min kollektion heller. Sen vet jag fan. Alltså jag använder typ inte de här. Den här är en av mina nyaste, den får vara kvar. The Festival gillade inte jag överhuvudtaget. Men jag har jättegamla recensioner på de här. Men jag tror, nu ska vi se här. Jag tror Nubian 2, Masquerade, Saharan och Magic. Av den enkla anledningen att Magic är så jävla stor. De får dra. Så behåller jag Festival, Tribe och Zulu. Så kanske jag ska införskaffa mig några nya skuggor ifrån Juvia's Place. Om ni vill se det mer. Sen har jag en blandhög här borta. Nu ska vi se här, jag tar en i taget. Tartlet Bloom, jättefin. Men finns inte längre dock. Perfekt så här rosig brudgrej, så jag ska faktiskt behålla den. Jag sminkar ganska mycket mina kompisar och så. Jolie Beauty, de här finns inte heller längre. Glitterpalett, den slänger vi. Åh, de här! Jag älskar de här, jag har en fjärde, jag vet inte vad den är riktigt. De här är jävla dröm från LA Girl. Den här har jag inte ens använt. Break Free har inte jag ens använt, hörni. Den lilla har jag använt och den här, det finns en till som jag har använt mest. Sen har vi lite paletter ifrån MAC. Den här släppte de i somras. Det här är deras Nude Model. Och deras färgglåda. De här är ju jättefina och jag använder dem faktiskt en hel del. Så I'ma keep them. Jag tycker att MAC gör en väldigt härlig formula även om det inte är superpopulärt längre. Den här kommer jag inte ha kvar. Jag gjorde en video. Jag vet inte ens varför jag sparade de här. Det var väl för de här då, videorna. Men nope. Did not like, men som sagt den finns på video om man vill se det. Jag skulle lägga den här rätt hög. Sen har jag alla mina beautybee-paletter. Age of Opulence finns på min kanal nu. Utopia, jävligt fin. Pasteller, min favoritpastellpalett. Lilla Bright Matte, absolut var kvar. Wilderness är nog min favorit ifrån de här tror jag. New Romantic är också jävligt fin. Sunset Horizon har jag använt minst, men den är också jävligt fin. Nikki Tutorials collaben tyckte jag inte jättemycket om, men älskar Nikki Tutorials och jag älskar Beautybeast paletter. Sedan har jag Bright Matte som jag, det här är det nya, alltså som de bytte förpackningar och då har inte jag hunnit använda den så mycket, men den gamla förpackningen, alltså jag, den var wrecked alltså, jag älskade den. Och den här är så bra, kommer absolut ha kvar. Och den rekommenderar jag alltid om man vill börja med färg, om man vill ha alla matta liksom. Och sen är det här Fiery. Jättefin. Så alla Beauty Bay-paletterna får vara kvar. När jag älskar en formula då hårdar jag dem tills jag dör. Så I'll keep them. Sen har vi Pure's Visionary. Jag älskar Pure men den här paletten var ingen att hänga i granen alltså. Så den rensar vi ut. Fearless ifrån Technic har jag inte ens använt se. I don't care, kommer inte göra det. Lime Crimes. Den här kommer jag heller antagligen inte använda. Jag tänker på den ibland. För att de här två. Oj, jag hade fler Juvia's Place-paletter här. Jag tänkte väl att det inte var alla. Jag har två stycken jättefina. Venus XL och Venus XL 2. De här kommer jag ha kvar för de här är fantastiskt fina. Men den här lilla kommer inte jag använda. Jag hade två stycken till Juvia's Place. Och den här är nyast av dem. Den här har jag inte heller använt. Ni hör ju vad jag har att göra. Kommer absolut att ha kvar. Och kommer absolut inte ha kvar. Jag behåller den här nyaste. För den här ser ju jättefin ut. Det här är ju way up my alley. Jag har bara inte kommit dit tydligen. Men de här tre can go. Sen har vi bara en liten hög kvar hörni. Oh my god. Snacka om att det blir mer så här. Nej, nej, nej. Varje gång för varje palett liksom.
Jag har just insett hur otroligt mycket plats jag kommer ha i mina sminkskåp efter det här. Viva La Diva-paletterna allihopa, alltså jag kommer inte använda dem. De är inte bra. Alltså de är väldigt billigt gjorda. Och det vet de om. Och det är ingenting som jag kommer använda. Så alla fem Viva La Diva sticker. Sen har jag Angelica Nyquist, hennes collab tillsammans med Kaleidos. Det är den enda paletten från Kaleidos jag äger. Men jag älskar den här, hon har gjort ett fenomenalt jobb på den här paletten. Så jag ser jättemycket fram emot vad hon hittar på i framtiden liksom. För hon är en riktigt duktig skapare utav paletter. Hon gör någonting väldigt unikt, vilket jag tycker om. Men jag skulle verkligen, och den är så fin på utsidan. Jag skulle verkligen kunna tänka mig en omgång med Kaleidos skuggor. Så om det är någonting ni vill se så skulle jag definitivt kunna köpa. Givetvis ska jag spara den. Too Faced, enorma palett. Alltså, I would never. Vilken monstrosity. Jag höll på att riva ner den. Pat McGrath kommer jag behålla. Supersökt. Paulina Aspjungs med Blush Tribe. Kommer jag inte behålla. Samma sak här med September Rose Cosmetics. Kommer inte använda deras slush heller. Jag brukade älska den här, men de är så gamla. Där kom den sista LA Girl paletten som jag sa att jag hade använt så mycket. Den ska jag ha kvar. Men de här från Indie Brands får åka. Samma sak med alla mina. Nej, den där kan få vara kvar. Alla mina så IVA paletter, de här är så gamla. Jag använder dem knappt, aldrig någonsin faktiskt. Så they can go. Men jag behåller den här, för den här tycker jag är, den har en unikhet i sig som jag tycker om. Alla skuggorna är liksom typ lite smutsiga i färgen, om ni förstår. De är liksom inte klara färger, men de är inte heller mörka för det. Eller en del av dem är givetvis det. Jag tycker jättemycket om den här. Det är Matte Spectrum från Zoeva. Den behåller jag. Sen har jag tre stycken färgpaletter. Såna här enorma monstrosity till paletter. That I will never again use. Så de slänger vi allihopa. Och där är vi färdiga, hörni. Låt mig visa er allting som jag rensade ut. Så här ser det just nu ut då på mitt sminkbord. Här ser ni min kamera och det. Jag plockar inte ner den för att visa det här. Men så här mycket har jag rensat ut. Alltså hundratals. Alltså det måste vara minst 100 paletter. Antagligen en bra bit över 100. Som jag har rensat ut. Oh my god. Sjukt alltså. Tack för att du kikade på dagens video. Jag hoppas att du gillat den här omgången med rensa smink med mig. Glöm som sagt inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!